Börja om, vänta, Bilby. Han är AFK, tror jag. Han står här. Good luck. Hej då, Marcus. Det funkar. Jo, skärpt. Ja. I can't this map. Let's go. This is so. Throw in a decoy. Decoy. Jag dackar i bakgrunden. Jävlar, hur är det? Enemy. Han backar. Två stycken där. One. Nej, men jävla vad du ska lagga. Anton. Men Anton är inte här. Men jävla Anton, vad fan? Kigge. Vi kickar han. Terrorist win. Fuck. Så, hallå, grabbar. Ja, tjena. Sorry. Be safe, my friends. Anton, vad skrev han? Streamar du? Men asså! Alltså. Jag tänkte att det går först, jag bomb. Vilken rank är du egentligen? Nej, jag får gå först. Vänta mig. En boiler. Kom boy lugna. Jag ska bara. Det går bra. Adam bara kört. Adam, du skulle gå echo. Ja, men du vet gå med i Skype istället så fattar men jag du lite. Jag kan inte gå med i samtalet har jag ju sagt. Jag kan inte vara med i Skype fan. Jag vet inte. Lägg till han igen så ringer jag upp han direkt. Så. Då bara samtalet. Det står att han inte är med. Vänta. Nej, jag kan inte lägga på. Jag kan inte den här mappen. Nej, det går inte. Vad fan. Men låt han vara. Låt han vara. Stöppa inte honom. Jag går först ändå. One behind. Coming now. Att ta bort. Nej, det är inte... Nice. Nej, vad fan. Vad gör jag nu? Jag kommer dö. Nej. Vad är det för vapen? Faktiskt. Vänster. Ni får ju ett nytt som kollar in oss. Åh, det är så dåligt. Which rank are you in your other? Let's go. Mm.
nice. I am throwing smoke. Hey, come on, oh, Det är två där, backa eller inga backa. Jag kan ju inte den här mappen heller. Varför sa du inte det här då? Jag sa det men ingen lyssnade. Åh jävlar. Jag kommer till dig. Men du bara sök, vad heter din förn? Båda är elporten. Ja, nu är jag där med. Fan. Finns tid, ta det lugnt. Throw in a flashbang! Steppa inte, Victor. Va? Steppa inte. Well, well, well. Throw in a smoke! Lugnt, men jag dödade han. Han dödade han. Jaha. Åh, vad fan! Han var ju jätteskadad. Jag hade ju skadat 94 jävla skit! Är det här sitt mapp? Ja. Nästan alla mappar är sitt mappar. Bye, I'm gonna buy. Thank you, my friend. Or not. Throw in a flashbang! I the lost in there. Adam bara skjuter. Jävla sop. I am throwing a flashbang! Oh, one gear room. Yes. Får köpa Anton. Fuck. Tusen utespå. Jävlar, det är åtta. Sorry. Ja, det är bara att köra Anton. De kom bakom dig. Okay. I miss ya. Let's go! Throw in a decoy! I don't know where I should go. Yeah, my bomb. En mid. En banan. Men steppa inte för dig. Åh, oh, alltså jag hatar din jävla bögjävel. Kommer där och hoppar och steppa. Så. Kom igen då Anton. Ta isen. Counter
first win. 87, vad fan. Addison. Ska vi köra Echo? Ja. Ja, pengar. Go, Benada. Let's go, my friend. Yes. I have flash. Yes, I flash agreed. Now. I am throwing a flashbang. What the f- Akta bakom honom. Ett HP, en av ett HP. Smoke! Adam en har ett HP. Alltså vi blir ju rektade. Ja, lugna ner dig nu, vad fan. Okej, jag måste lägga upp en plan, gubbar. Vi rushar mid, Nej, jag skapade det inte alls. Vad gör vi? Vi går inte ägg på nu, va? Nej, vi har pengar. Forward! Smoke! Jag vet inte fan vart jag flashar. Visst? Skulle vi köra Echo? Nej, vi får på så här. Ja. Nej, jag fick ju BG. Go, go, go. Tack, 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 tack. Throw in a flashbang! Pick it out! Jävla. Jag river dem här också. Oh.
Du är ju kung, BG, för fan! Oh, någon som vill ha bomb? Ja. Vill ha bomb, där. Det är ace, dog. Jag är klart nu. May we be safe from me, bro. Vad fan ska du göra, ace? Jag pikar mid. Yes. Jag vet inte vart du ska gå fortfarande, jag går med dansken. Rush? Okej, rush är det. I cover. Setting the bomb. Grenade has been planted. Probably smoke. Va? Don't smoke care. Det var jag som smoke. Ja, det hoppas jag. Oh! Terrorist oh! Win! Who was genom smoken? Såg det, Johnny. Mm? Wait, no smoke. Let's go. Han blockar inte. Måste pika mig. One boiler. Affirmative. Tjej igen. Kom alla, vi ska ruscha. I am throwing a grenade! Åh, okay. Oh, Johnny. Bra, Johnny. Nej, det var fan av. Oh. Adam, för helvete. I am throwing a flashbang! Oh, fuck! En utsträckte höger! Nej, jag trodde jag dödade han, vad fan. Han var fan inte där. Jo, han är där! Jag tog åt nice! Kom igen nu, för fan. Om jag gick. Då blir det lite. Ja, men jag gick det. Här. Steppar du värre än Jesus, för fan. Men, spring, du kan inte börja sen! Åh! Jag kan inte med matten. Men, han är ju byt! Oh! Så ställer du längst in i hörnen. Ja, men... Bomb has been planted. Här. Det där. Ja, det där. Ställ dig rakt fram. Nej, peka inte. Jag bara står. Ja, du kan sitta lite högre. Så. Jag skiter i om jag dör nu. Jag får ändå pengar. Nej, pick in. Fick på. Terrorists win! We're going to do this. Vadå? Fuck. Du skulle titta på bomben. Vadå då? Om du tittar på bomben så tar inte bomben lika mycket skada på det. Var något nytt. Visste ni inte det? Jo, jag. Let's go! Vad är det? Hälsa, Emily. Ja, jag blir törstig. Hälsa. Nej, fan, hon är ju dum i huvudet. Jaha. Han boiler. Yes. Det är två sådana. Dra in en flashbang! Hej på vågen.
Jag satt på aimbot eller något. Steppa inte. En bit. Jävla Adam. En bit Adam. Okej! One underground. Minus 96. And one pit. Mid. Ja, gå bi. Fire pit. Rush. Nice butterfly. The last one. Oh, it's down. Han hinner inte. I save. Då. Och fan plotting game. Go save. Åh oh, jävlar, det är ju två kvar. Jag tror inte det var en. Counter-terrorists win. Alltså vi kommer få stor kuk i röven för fan. Det kanske går bättre när vi ser det. Alltså seriöst, jag har lust att knivhugga Sojak så. Det är Adam. Ja men han går ju. Fan. Vadå då, vad gör han? Men han går ju och smyger hela jävla tiden. Sen när han springer, då springer han med vapnet framme så det blir segare. Jag vet fan inte vad det heter. Ja okej, ja han hade AV. Gissa igen då. Vänster. Jag blev bara rädd att han höger också. Lovar att han står typ till vänster eller höger. Kamera. Counter-terrorist win. Hoppa ju som en jävla kängru. Vi går ben. Ja men vad fan, så köper jag fel. Jag skulle inte ha köpt en digel då. Gå ben då. Jag tänker inte gå först, jag vill inte dö. Vad fan, köp. Kolla dit jag vart. Flash. Smoke! Yes. I'm throwing smoke! Oh, det var inte meningen, jag har fått smoken. Ja, ja. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Oh, bakom. Det var lite väl riskt av laget. Move my friend. Throw in a flashbang. Nice.
rädd, han är jävligt skadad. Här kan jag boiler. Tyst, fy fan. I band. Ja, band. Vad jävla vet jag. Vad jävla vet jag. I go B. Vart ska jag gå? Gå B. Men gå A. Nej, du går B. A, A. Gå A, gå A. This isn't the killer house anymore. This is real life. Decoys out. Okej. En kommer nog bli. Säkert flera. Men jag såg bara en. Åh, va! Flash by. Alltså, han kan inte fuska. Men det var så bra. Ja, spelar 70. Ah, what? Jag kan känna mig. Ah, de kom bakom. Nice. Men vad fan? Nej, men hörru, gå B. Den är CT spawn. Jo, jag vet. Inte dadan. Bara gå för det, ding och savea. Well, well, well. Anton, du och jag går B. Ja, fan. Jag och Anton går B, du får gå A. Go, go, go! Stoppa inte. Bombo. Jag ropte den. Okej. Bomba. Ja, en i mid. Kan man räcka? Ja, damn, det är ju Echo igen. Ja, men hur fan ska jag kunna veta det när jag inte pratar med? Move it, son! Vadå AV-skillet, och körde du fan inte AV? Throwing smoke! En B. Nej, jo. Självklart. Alla. Ja. Nej, fuck! En kyrka. AV. Vart är de? En bakom. Terrorists win. Men hon köpte den.
on, chop chop. Sorry. Throwing flashbang. Nice. Jag rotar, du stannar kvar Anton. Fucka! Omlägg. Fuck. Counter terrorists win. Två B, två B. Tre B, tre B. Flashbang. Han går bakom, han kommer bakom dig. Grenade out. Men vad fan. Ja. Höger. Terrorists win. Vad är det där brant? Flashbang. Go, go, go. Vem är det i T-slöd så där länge? Men skojar du? Men va? Jag ekko. Det sista rundan för köpa tycker jag. Gear up. We aren't going on a windy walk here.
våran där med orken som vi har öst. Men hur kan han skjuta mig i luften? Ja, fan, det här är sjukt. Han kommer shit i. Ja men vad? Men han bakom mig, vad fan? GG. Nej, det är bra grabbar, men alltså... GG. Direkt inte hela vägen, men... Nej, det är bra gjort. Men jag kan inte, ja, här då.